Ännu en tiger har fallit offer för tjuvjakt. Viltvakter från WWF hittar henne knappt vid liv, med djupa sår från en stålsnara. Men det är för sent att rädda henne. Varje dag jagas och dödas tigrar av tjuvjägare för snabba pengar. Med ditt engagemang kan vi göra en livsviktig skillnad. För bara 100 kronor per månad kan du skydda tigrarna och ge dem en framtid. Idag finns bara 3200 vilda tigrar kvar. Hjälp oss stoppa den grymma tjuvjakten. Den är illegal, den är skoningslös och håller på att utrota tigern. Ge dessa fantastiska djur en framtid. Bli tigerfadder idag. Smsa tiger till 72 900.